Jonas Laxman. Tid på målet 0:26. Där är tullingen vårt fram genom nummer 13, Ebben Hård, med sista nummer 16, Adrian Kamebo och nummer 10, Maximilian Vastrell. Titt för valet, nummer 85.
Thank you.
Thank you.
Tullinges nummer 5, Albin Lysberg, uppvisas en minut för pack-out. Flemingsbergs nummer 4, Malin Hjelter, uppvisas 1 minut 45. Följ på fallet. Thank you.
Ольга Колиня! Oh!